Alltså, vad är det här? Det var inte snö någonting på bakgrunden igår whatsoever. Och nu jävlar är det snö precis överallt. Seriously liksom. Ja, alltså det här vädret idag, det är inte vad jag hade förväntat mig. Och jag ser det som hej, kom och hjälp mig, och det bjuder jag på idag den här eftermiddagen. Jag tänkte ändå så snart hoppa in i duschen, men... Och gillar man inte snön, då ställer jag mig och njuter bland mina palmer. Ja, det gillar jag, vet du. Mina palmer, då föredrar jag hellre att titta på min palmväggen och titta på snön. Alltså, ja. Men vi hörs senare, för nu strax ska jag hoppa in i duschen. Så hej svejs. Ja, nu ska vi ut i det här vädret också. Vi ska vara oss här ikväll under helgen. Påskhelgen. Se ut den här jävla snön också. Ja, jätteroligt. Kände mig lite stressad här. Fick säkert ett jävla sms från honom nu, men jag vet inte fan. Ja, men... Ja, det här dretvädret är ju inte det roligaste, men... Jaha. Inte fan var de här och väntade på mig heller. Fick ju meddelande, han frågade om jag var klar. Jag tänkte att då stod han väl här och väntade med bilen med sin farsa. Men hej, då får jag väl stå här i det här snövädret och vänta då. Aprilväder, snöväder, lika med vinter. God jul då. Men alltså, ärligt. Liksom... Aprilväder, det ska ju vara vårväder, inte någon jävla snö och ja, den här skiten. Alltså, vad är det som de flesta brukar säga? Lappmögel. Innanför dörren nu då, efter att man har handlat på Coop, så blir väl inte så mycket mer av den här dagen, men tumma upp för den här videon och kommentera nedanför här vad ni tycker, och fortsätta prenumerera på min kanal och sprid min kanal vidare och dela den till allt och alla ni känner, så får vi väl se när det kommer en ny video nästa gång. Och en sista grej, och glöm som sagt inte att trycka på plingklockan i hörnet nedanför, så ni inte missar någonting nästa gång jag uppdaterar en ny video. Så hörs vi tills dess. Ciao!